pass. Och jag hinner inte med. Jag tänkte jag skulle vara lite buss och ta Julia. Jag kommer igen. Ja, jag förstår det. Jag kommer igen. Ja, ta det igen allihopa. Lägga på en till. Kan man, det är lite glass här också hörni, fast det är lite mer gräs. Glass här nu. Vad är det här glassen? Härligt det ser ut. Ja.